Och innan vi går vidare så vill jag också berätta lite om att vi faktiskt är jävligt bra här i Sverige. Vi ska inte köra jantelag idag, utan nu ska vi faktiskt klappa oss själva på huvudet. Och förutom då att jobba här och jobba med Dramatify så är jag faktiskt, har den äran att vara Senior Advisory Board Member på SUP 46 som är vårt nya startup-kvarter här uppe. Och jag ser Jessica som är vd där, vifta. Där sitter Jessica, så har ni frågor om SUP 46 så prata gärna med henne. Vi har också ordföranden som heter Boris och står där, kommer snart upp i panelen. Och SUP 46 har gjort en fantastisk infographic som jag tänkte visa här. Och vi känner väl flesta till de stora Swedish hits vi har med Spotify, King, Mojang, Klarna, Skype, och MySQL och så vidare. Men det som faktiskt är intressant så är det i dagsläget så går extremt mycket pengar in i Stockholm och i Sverige, och det har faktiskt varit väldigt skillnad från tidigare. 60% mer förra året än tidigare år. Vi ser också att vi får allt fler och fler större investeringar. Förutom de ni ser här på sliden så har vi bara senaste månaden också sett att Videoplaza har sålts. Vi har sett en stor investering i Instabridge bland annat. Och, så det här pågår hela tiden nu och det är jätteroligt. Vi kommer möta några av de investerarna här idag, men vi har också fler och fler som faktiskt sätter sig av de internationella som kommer att sätta sig på SUP 46 som Index och Lakestar till exempel. Så de har en permanent plats plötsligt här i Stockholm. Och jämför vi med de nordiska länderna så står Sverige för, jag tror att det är 60 eller 65% av investeringskapitalet från utlandet just nu. Och trots att vi bara är 3% av Europas befolkning så har vi gjort 33% av miljard exits på internationella marknaden. Och det beror väl på väldigt många saker. Men det jag skulle vilja slå för är att vi är bra och vi kan bli ännu bättre, eller hur? Ja, och det ska vi prata om lite grann idag. Och vi vill se till nästa år nya bolag här och ännu fler bolag, hoppas jag. Och har ni inte varit och besökt SUP 46 så var det. Vi har event hela tiden. Finns mer på sup46.com. Och idag har vi faktiskt i Sverige över 850 startups, så det tycker jag är otroligt bra gjort på en sån liten befolkning som vi trotsat. Vet ni nu att utvecklare är faktiskt Stockholms fjärde största yrke? Jag tror att det är 17 eller om det är 20% av befolkningen som jobbar som utvecklare. Det är helt makalöst, speciellt för mig som inte är utvecklare. Men vi ska raskt gå vidare till vår första programpunkt, och då vill vi ju prata om när vi har en startup. Hur växer vi den och hur växer vi den fort? För det är någonstans det som det handlar om. En startup är inte bara ett nytt företag, utan det är ett nytt företag som växer väldigt, väldigt stort. Och Sverige, har man inställningen att man ska göra någonting i Sverige så är man inte en startup, utan vi behöver sikta stort och vi behöver sikta på stora delar av världen för att slå igenom. Så jag skulle vilja välkomna upp Stina Ehrensvärd från Yubico som har kommit hit ända från San Francisco. Jag kan sätta dig i mitten. Douglas Rose från Nyheter 24. Boris Nordenström, som är allmän jätteentreprenör. En av de första som sålde på dotcom-eran, sålde Jobline till Monster, och nu är du allmän, precis, du kan ha en kudde i knät. Investerare bland annat i Scribe, ordförande i SUP 46. Och sen till slut så har vi Fredrik Arnander som nu har startat
Keybroker, Sidewalk Express, Qwaya och nu drar igång en nytt VC-bolag som heter Standout Capital som det ska bli jätteintressant att höra på. Så jag tänkte vi skulle ha en liten diskussion här. Ni får slåss lite grann om mickarna här. Och jag tycker det är jätteroligt att ha er här. Förra året, så, bara som ni vet kraven på det, så fick vi en tweet om att det här var bättre än 2 års MBA-studier. Så ni vet nivån här. Så nu vill vi höra svaren. Jag skulle först vilja börja och fråga er om ni får välja 1, 2 eller 3 ord som är de viktigaste för att snabbt skala en startup. Vad skulle det vara? Vad behöver man? Vad är de magiska sakerna? Börjar du, Douglas? Ja. Angelica, är du tekniker eller? Du säger Angelica. Det är mitt ord. Okej. Okay. Jävligt bra teknik helt enkelt. Ja. Jävligt bra teknik. Och Stina? Det instämmer. Ja. Men det kan jag inte ta. Så tillit. Jag har ett favorituttryck. Ett arabiskt ordspråk som heter be till Gud och bind din kamel. Okej. Okay. Det är liksom att ha 100% förtroende och tillit, men inte vara dum. Mm. Och jag har under många år som entreprenör verkligen lärt mig att ha mycket mer tillit och liksom våga tänka stort och liksom lita på mig själv och lita på att saker kommer lösa sig. Mm. Och när man har det inom sig, då gör det det. Men är det inte fantastiskt? Ja. Ja. Något som fräser. Nej, jag tror att det är jag som fräser. Jag tar fram min mix sådär. Nu! Sådär. Nu är det inget fräs. Jag tror att det är, för mig är det på engelska blir det obsession. Jag vet inte om det är besatthet. Eller passion. Ja. Likaså. Därför att jag är tekniker i botten och jag tycker teknik är fantastiskt viktigt. Och jag tror att tillit är... men för mig är det helt enkelt, det behövs så otroligt mycket för att lyckas. Och är man inte... jag vet inte, ibland tycker jag inte ens att det räcker med passionerad, utan man måste vara besatt av det man ska göra. För det är det enda sättet att lyckas. Det är ingen garanti, men det är ett krav. Och Fredrik? Ja, startups består ju av människor. Det är ändå det viktigaste. Och människor som gör saker tillsammans. Och jag tror att nummer ett för att startups ska lyckas och skala är att hela teamet, grundarna, teamet, de som bygger bolaget, går åt exakt samma håll. Det har jag sett misslyckas många bolag när man vill olika saker. Och det räcker inte med att vilja ungefär samma sak, utan måste vilja exakt samma sak. Bygga samma produkt med samma features till en gemensam uppfattning om vad målgruppen och användaren är, vad användarvärdet är. Och det kan slita sönder bolag när man försöker bygga flera bolag samtidigt. Mm. För det finns alltid en myriad av vägar att gå. Och förutom det så måste man ha tur. Därför att världen är för komplex. Och timing. Och timing. Definitionen av en startup så är det ett bolag med en repeterbar och skalbar affärsmodell. Och vi läser ju ofta i utländsk startup-press om de här bolagen som det bara smäller till och de får jättemånga användare samtidigt. Och det är ändå hyfsat, speciellt för de amerikanska bolagen i Silicon Valley, ändå hyfsat lätt att få resa kapital tidigt för att få till den här första boomen. I Sverige så är det svårare, även om det har blivit, som vi såg på sliden här, väldigt mycket lättare de senaste åren. Men många tidiga investerare vill ju ändå se den här första traction innan man går in med pengar. Och det blir lite av hönan och ett ägget. Hur löser man det här problemet som många ändå har med hur ska vi få till den här första traction när vi kanske inte ens har pengar att jobba heltid? Vad säger ni? Det är hönan och ägget. Jag tillhör nog inte den här kategorin som du pratar om. Nej. Mitt bolag startade för 7 år sedan och vi har vuxit ungefär 100% per år. Så vi är en sån slow goer.
Men det är lite skönt att höra ändå. Tack. Och vi tog aldrig in och riskkapital, för ingen vill investera i mitt bolag när vi startade. Det är en sån tråkig sak som att göra en ny bankdosa. Liksom. Det var ingen som ville det. Sen upptäckte vi att Google gillade vad vi gjorde. Mm. Vi flyttade till Silicon Valley och vi fick dem att betala en del av utveckling för vår nästa generations produkt. Och där känner jag, där var ju, det var ju den bästa tänkbara finansiering. Mm. Man har en betalande kund som är med och sätter spesarna och betalar ens räkningar. Och sen blir den bästa referenskunden man kan tänka sig. Mm. Så att, jag skulle nog rekommendera andra att när man inte får kapital och ingen tycker att man är cool och man liksom funderar på att liksom lägga ner, identifiera den perfekta kunden och prata med dem och få dem att betala delar av utvecklingen. Mm. För att i slutändan då har du en produkt som du vet någon vill köpa och sen så har du dem med dig. Jättebra. Jag tror att det där är, det tror jag är en väldigt bra väg att gå. Jag har sett det lyckas flera gånger och då har man också faktiskt lite tid ändå att söka och cirkla runt den där perfekta lösningen. Generellt sett tror jag när man ska investera i någonting, då tittar man ju på det här och vill ju naturligtvis få så mycket ut av det hela som möjligt. Samtidigt vill man ju ha, inte ha allt för hög risk. Det är den avvägning man gör hela tiden. Och i den mer mogna marknader så finns det ju någon slags matematik bakom det där. Medans i startups är det svårt. Kommer det en person, när Daniel Ek en dag inte håller på med Spotify mer och han vill göra sin new thing, kommer han inte ha jättesvårt att resa pengar om man nu kommer behöva göra det överhuvudtaget. För den riskfaktorn som man gör då, upplevda riskfaktorn i alla fall, man tror att han kan säkert fixa det en gång till. Samma sak om man då uppenbarligen, som du var inne på, har kommit en bra bit på vägen. Självklart är man jättelönsam och växer jättefort. Då vill ju alla investera. Har man jättebra tillväxt i omsättning så är det också fantastiskt bra. Och det finns ett antal andra nyckeltal som man kan bevisa sig med. Men till och med ett fantastiskt partnerskap eller en fantastisk kund kan redan vara till bevis. Så det är hela tiden den här avvägningen. Kan man leverera ett bevis för att sänka den här riskupplevelsen hos en investerare? Den är lite olika från investerare till investerare. Mm. Men så tror jag. Douglas? Men din fråga handlar egentligen om hur kom man till den punkten? Ja, man kan visa att man... att man fixar det här, för då finns det ju hur många investerare som helst. Om man har bevis, då står ju alla på kö. Men i Sverige har vi ett litet problem där, tycker jag. Det är att de här tidiga skedena, såddkapitalet, det finns inte riktigt där. Vi är inte riktigt redo att ta den här stora risken. Och om man då får riskkapital en gång och misslyckas, då är man typ körd för nästa case. I USA är det ju tvärtom. Fasen, det gick inte. Du fick $1 miljon här. Du körde stenhårt i 3 år. Gick åt skogen. Nu är du så jävla grym. Vilken erfarenhet du har. Den här, nu vill vi satsa på det en gång till. Du är revanschsugen. Du ska visa att du hade rätt egentligen och att du kan. Men hur kommer man fram till den här punkten då man då faktiskt har bevis? Och det är ju, jag brukar tjata om liksom, för mig själv och för de som vill lyssna och säga att man måste liksom våga gå hela vägen. Man måste dra undan den här mattan för sig själv. Man måste satsa allt det du har. Du måste hoppa av ditt jobb. Det går inte att göra det på kvällar eller helger eller nätter. Utan hoppa av ditt jobb. Du måste satsa all din tid. Du måste vara tokdedikerad. Du måste liksom, stå i någon framför dig. Då äter upp henne eller honom och bara går över. Och bara, du ska fan dö för det här caset. Ja, ja. Och till slut kanske du då, och har inga pengar satsat. Du har alltid någonting. Du satsar din prestige eller din tid eller vad det nu kan vara. Men du måste satsa 100%. Och till slut så kanske det finns tillstymmelse till bevis. Om du lyckas då övertyga någon liksom att det här är, fan kolla här, det funkar. Ja, då kan du få det här såddkapitalet. Men det är ju supersvårt. Mm. Nej, och jag tänker också, nu har ju YubiKey är ju egentligen mer en B2B-produkt i det fallet att ni kan få Google eller liksom ett annat stort företag. Men jag tänker, vi har ju också mycket rena konsumentprodukter där man egentligen kanske inte har en sån jätteklar affärsmodell. Och där blir det ju verkligen det här, hur får man igång den här traction innan man ens har någon att titta på. Fredrik, du kanske kan... Ja, vi talar ju om traction och när man ska ta in pengar, och jag tror också en kulturskillnad mellan USA och Europa. I USA tror man en bredare syn på traction. Europa är lite mer konservativt. Här är traction ofta omsättning, vinst, sådana saker. Medan man kan ha en bredare syn i USA, det kan vara användare, det kan vara downloads och så vidare. Som entreprenör så är det viktigt att själv veta vad som är vanity metrics, som man säger. Alltså riktiga användare. Det spelar ingen roll om man har
en miljon besökare på sajten, utan det är kanske något annat som spelar roll. Så traction betyder många olika saker. Jag tror investerare tittar på olika typer av traction, vad man tycker är viktigt. Som entreprenör tycker jag man ska försöka bygga så mycket traction som möjligt innan man tar in pengar. Och jag har alltid gillat att bootstrappa mina bolag, alltså försöka bygga så mycket värde som möjligt av det lilla man har innan man tar in investerare. Och det kan man göra på många olika sätt. Hålla kostnader nere, men också naturligtvis skapa momentum, användare och så vidare. Stina? När vi hade utvecklat vår produkt och ingen i världen brydde sig, och liksom flesta höll nästan på att ge upp. Min man tyckte att jag skulle hålla på med något helt annat. Så hade jag förmånen att dyka på en av världens ledande internetsäkerexperter på en liksom, sån här divine order när man träffas och så händer någonting. Han gick ut i en podcast till 100 000 lyssnare och berättade om vår produkt och sa att det här var den coolaste internetsäkerhetslösning han någonsin sett. Och jag kan inte underskatta värdet av det. Så att, och jag, när andra entreprenörer kommer till mig och hur lyckades du? Jag sa, det var en person som fick ut ordet stort och med trovärdighet. Och jag skulle verkligen rekommendera alla entreprenörer att fundera, vem är er favoritjournalist eller bloggare eller thought leader inom det området? Få dem entusiastiska och inspirerade, även om det är ett ganska tidigt skede. Mm. För då får man liksom gratis marknadsföring. Mm. Och i mitt fall var det globalt. Mm. Det gick ut i hela världen. Och det går inte att betala för. Jag måste bara få kommentera en sak till. Jag tror att Sverige får ofta kritik, Europa får ofta kritik för att investerarna är för fega. Och jag håller med att de investerarna, de etablerade venture capitalists och fonder och så vidare, de har ju ett avtal som ger dem vissa begränsningar, hur de får investera, vad de får investera i och så vidare. Men jag måste säga, tittar jag i Sverige idag så finns ju en uppsjö med ängelinvesterare som kanske inte är lika synliga, eller de är uppenbarligen inte lika synliga som fonderna är, men som investerar. Jag känner själv till ett antal fall där jag investerar. Men det handlar ju som sagt om, man måste hitta den där personen som fattar det man ger sig in i, och sen gäller det att leverera så mycket bevis man kan. Och det kan verkligen vara så att en sån här podcast är tipp, alltså det som får dig att tippa över. Ja, men de var med där. En TechCrunch-artikel, och jag, liksom, det är inte det jag rekommenderar. Men sådana grejer, partnerskap, det är massa sådana här saker som inte ens måste manifestera sig i besökare och sådär, som verkligen kan göra att det är bevisat. Och betal om partnerskap, så får ni inte missa Thomas Bennish här efter lunch, för han kommer prata en himla massa om bland annat Spotify och partnerskap. Så det får ni inte missa. Vad ser ni det som det största hindret idag för svenska startups att nå samma så att säga världsherravälde som många amerikanska startups, men också de vi har själva som King och Spotify, till exempel om publiken här har en startups? Vad ser ni som det största generellt sett som är problemet? Jag tyckte den där statistiken du visade på motsatsen. Jag menar, vi kan alltid bli bättre. Vi ska vara hur stolta som helst. Jag hör ju det. Jag bor i Silicon Valley sedan 3,5 år tillbaks, och Sverige har ett fantastiskt rykte inom IT. Men också, jag fick en förfrågan från amerikanska försvaret för några dagar sedan, och då frågade de var vi kom ifrån och ville veta bakgrunden, och sa Sverige var en av de få länder i världen som de vill köpa från. Ja, men det är inte konstigt. Vi hjälper dem att hacka ryssarna, så det är väl inte så konstigt. Sen har jag en god vän som är ryss, och han är inte lika stolt över sitt ursprung. Så att, ja, det är jättekul att se att vi har ett fantastiskt rykte. Och vi är ett litet land, och vad var det, 33% av alla. Liksom. Så att, utifrån att vara så små, så har vi gjort ett fantastiskt jobb. Sen kan man alltid göra ännu bättre. Mm. Och jag skulle nog, i mitt fall, så tycker jag det handlar om självförtroende. Mm. Att verkligen liksom träna sig och tänka amerikanskt, tänka stort och våga bli bäst i världen. För vi har ju lite jantelag någonstans kvar, även om det är på väg bort. Fredrik? Ja, det finns inga hinder såklart. Så måste man ju tänka. Men ska man ändå påvisa en nackdel som vi har här uppe i Norden,
så är det att vi är långt bort från Silicon Valley. Man ska inte underskatta det. Det är ändå så att i USA så finns det 4 gånger mer riskkapital än det finns i hela Europa. Och den mängden kapital spelar roll. Nästan hela det kapitalet är koncentrerat till en liten plätt i Silicon Valley på Sand Hill Road. Och mängden av bolag, duktiga människor, nätverk, hela det klustret som är i Silicon Valley som mer eller mindre dikterar hela techvärlden. Man ska inte underskatta för långt bort från det. Sen har svenskar blivit väldigt duktiga på att bygga band till Silicon Valley. Mm. Vi åker skytteltrafik mellan Stockholm och västkusten idag. Och vi uppskattar också Silicon Valley. Jag tror också att hela den revolution som sett de senaste 5 åren med global infrastruktur, alltså App Store, Facebook, Googles globala nätverk för annonsering, har hjälpt oss. För vi är väldigt duktiga på att göra produkter. Och vi får ut våra produkter i de här globala infrastrukturerna och det syns. Så att det här distributionshindret, avståndshindret har också blivit mindre. Och vi har också blivit bättre att tänka som man gör i Silicon Valley, tror jag. Jag tror att, och det här gäller både för nystartade företag och de som verkligen växer. Häromdagen kom en siffra på att Spotify skulle anställa 500 utvecklare till. Och det där är någonting som är helt sjukt. Jag menar, Silicon Valley, vi har en del paralleller. Det är talanger och det är bostad som är ett jätteproblem i Silicon Valley. Och det är jätteliknande här i Stockholm. Det är klart att Jante spelar in jättemycket, men det här med att liksom kunna rekrytera bra personer och verkligen rekrytera dit man är på väg, inte där man står idag. Det är skitsvårt. Och idag att hitta duktiga utvecklare som ska gå till en liten startup istället för att börja då på Spotify eller Klarna eller någon annan lite mer etablerad spelare, det är väldigt, väldigt svårt. Och det tror jag är den absolut största. Och där kan både liksom stan och staten etc. hjälpa till. Därför att det är för svårt att få hit folk idag. Det är jättesvårt. Bostäder, personaloptioner, det finns ett antal sådana frågor som gör att det är jättesvårt att rekrytera hit. Google. Jag skulle precis säga det. Jag ska avsluta en fråga, men 2 snabba grejer. Dels marknadens storlek. Sverige är ett ganska litet land och det är en liten hemmamarknad. Det kan vara bra i och för sig att testa av saker och ting på en ganska liten marknad, men om det smäller till så får man inte de här jättesiffrorna ändå. Mm. Och sen för andra, precis det som Boris sa, för startups finns inget bra system. Alltså man har, när man startar, vi kommer att prata om det i eftermiddag, men när man startar ett bolag då har man då mycket aktier och lite pengar, om man uttrycker det lite annorlunda. Och jag kanske vill dela med mig av de här aktierna genom ett optionssystem, och det funkar inte i Sverige. Vi har inget välfungerande optionssystem, så att om jag vill fånga över bra utvecklare så måste jag betala dem en hög lön, för de sitter jäkligt fett på någon, på Spotify någon annanstans med höga löner och sådär. Och det går inte, så jag måste liksom, det måste finnas ett bra optionssystem där jag kan ge dem en rimlig möjlighet att bli rika. Och jag tror att det kommer bli jävligt bra i framtiden också. Det var ju så man byggde Silicon Valley en gång i tiden. Man ändrade optionsskattesystemet på 80-talet, det var det var liksom, vilket gjorde då att det var väldigt många entreprenörer som blev rika. Och rika entreprenörer var ju de ligger inte på Rivieran och dricker skumpa, utan de vill fortsätta att bygga bolag och ta risk och investera i andra. Ja, jag sitter och kollar på Fredrik här. Han är ju grymmaste, rikaste entreprenören jag känner. Så det är de två, förutom det som redan sagt, marknadens storlek och ett välfungerande optionsskattesystem så att man kan belöna nyckelpersonal med annat än lön. Jag tycker det är väldigt spännande just det här med personal här. Det var faktiskt min nästa fråga, så du hågade den, vilket var jättebra. Så är det att vi börjar se startups som börjar flyga in från, du hörde Supertext, alltså gamla SMS-grupp. De hittade en kille i Nepal som de anställde, flygde hit. Så vi ser ju mer och mer människor utifrån som kommer in. Jag tror det också berikar ju systemet med många olika erfarenheter. Men samtidigt är det ju här, vart ska de bo någonstans? Jag vet att Stureplansgruppen har ju löst sig för sina restauranger genom att andrahandshyra ett helt hus direkt från hyresvärden. Ja, men jag tror, alltså, talanger, vi har en fördel på talangbiten, och det är att vi har tack vare den fina politiska systemet som vi har haft så många år, så ett väldigt högt skattetryck på lön. Mm. Det gör att det faktiskt går att rekrytera superstjärnor från etablerade storföretag. Mm. På det sättet, alltså personer som jobbar på försäkringsbolag, banker och andra ställen, de tjänar så himla dåligt efter skatt, så de kan man rycka, de som är riktigt duktiga. Det är ett hemligt tips. Det är mycket svårare i andra länder som Schweiz och en rad andra länder där man inte har det.
Däremot så är det just det här, alltså, de bästa företagen som jag ser, de har ju alla utvecklingsavdelningar på andra, de är ju distribuerade organisationer, ja. För det är enda sättet att lösa det på. Det går inte att få in alla i Sverige. Och vi är ju jättesmå. Mm. Okej, vi har KTH, vi har Chalmers och det finns Handels och lite, men det är ju jättefå riktigt duktiga människor som utexamineras här jämfört med ett Silicon Valley eller... Ja, jag vet, Videoplas öppnar ju sitt kontor i Asien enbart vad jag förstod just på grund av att man inte kunde rekrytera folk här, så man behövde en större utvecklarbas. När man går snabbt fram och växer som en startup och börjar behöva finnas i många länder eller i flera länder i alla fall, vad ser ni där som de största fällorna som man kan riktigt snubbla på? För det kan ju handla både om organisationen, om kulturen, att liksom få ut den på flera, kommunikation, att som man sa, du gör samma saker och så vidare. Vad är din åsikt där, Fredrik? Alltså fallgrupp nummer ett, framförallt om man har ett bolag som måste finnas fysiskt på plats i många länder. Det är kostnaden. Det kostar extremt mycket pengar. Det kräver mycket kapital att etablera lokal närvaro i många länder samtidigt. Och då är fallgruppen som många har gått på att man bränner pengar snabbare än nya kommer in. Mm. Ofta löser man det med riskkapital. Titta till exempel på Uber, som jag nu tror finns i, är det 100 länder? Riktigt. Det kostar mycket riskkapital. Kan man inte ta in riskkapitalet, då måste man ju förlita sig på intäkter från kunder. Och de brukar oftast komma långsammare än man tror. Därmed fallgropen. En annan grej, organisationen. För att det här ska göras liksom av toppskiktet. Det är de som ska se till så det händer lite längre ner i organisationen. Så det funkar inte med att det är en eller två bra vd/grundare som springer. Utan det måste vara ett ganska stort gäng där uppe i toppen som är otroligt kompetenta och som man verkligen inte 100% kan lita på. Mm. Så att delegation verkligen funkar. Hur gjorde ni, Stina? Flyttar ni hela bolaget eller har ni kvar en del här i Sverige? Hela bolaget sitter här i Stockholm för här är billigare att ha utvecklare. Ja. Och de är lojala. Det är svårt att konkurrera med Google och Facebook. Fast någonstans konkurrerar vi med dem här också. Mm. Hälften sitter kvar och på det sättet har vi kunnat sälja vår produkt i 140 länder, för vi har support 24 timmar om dygnet. Mm. Och vi ses över Skype och e-mail. Mina barn frågar, vad gör du hela dagen om du sitter bara vid stirrar i datorn? Men det är så jag jobbar bokstavligen. Det är ju så man kommunicerar. Och man får verkligen träna sig att kommunicera bra. Mm. Därför att, precis som du säger, att man inte plötsligt är två olika bolag, utan liksom välja sina ord och liksom hitta former. Och nu har vi satt upp videokonferenser just för att man kan se varandra, inte bara läsa orden, för att det risken är att man liksom inte riktigt har synkade på andra sidan Atlanten. Jag tror, tittar man på internationaliseringen så är det ett par saker som är helt avgörande. För det första så är det skitsvårt att expandera internationellt. Och det är faktiskt inte mycket svårare att expandera till Tyskland eller Frankrike eller till Asien än vad det är att gå till Norge eller Danmark. Ja, de är mycket närmare och man kan liksom ta tåget dit nästan. Men så himla lika är de inte kulturellt. Och det man måste göra för att lyckas utomlands, det är verkligen att ta några av sina bästa personer. Och det tror jag när man är helt av. Några av de som verkligen har fattat vart man är på väg och som är skitduktiga på det man gör, processerna och liksom har rätt kontakter internt, och så drar de iväg. Samtidigt så är det extremt viktigt att lyssna på hur den lokala marknaden funkar. Varje land man kommer till, och vissa länder är ännu mer än andra, säger nej, här kan man inte, jag tar Tyskland, Frankrike, nej, här kan man inte göra så som ni gör i Sverige. Det är jättebra, det funkar säkert överallt, men inte just här. Och det måste man lyssna på, men man får inte heller bli helt dikterad av det där, för då faller man isär. Så jag tror att den här balansen, och det tror jag verkligen man gör över de här superstjärnorna, de bästa stjärnorna man har på hemmamarknaden, det är de man skickar ut för att etablera en ny marknad. Och då har man störst sannolikhet att det blir rätt. Men det är riktigt svårt. Och det är därför det är så få som lyckas. Vilken roll spelar tekniken när man snabbt skalar en startup? För vi kommer väl alla ihåg Twitters konstanta fail whale så fort man försökte ladda in någonting och den där dök upp titt som tätt. Och vad tycker ni? Är det bättre att snabbt bygga ut
en produkt och få traction och få användare, komma ut på marknaden och sen kanske behöva bygga om vissa delar som då inte funkar? Eller ska man sitta där på kammaren och bygga längre en liksom riktigt bra produkt, men det tar längre tid innan man kommer till marknaden? Vad säger ni? Snabbhet är ju, det kan ju vara avgörande ibland. Och där måste man ju göra en avvägning. Jag hatar egentligen det här svaret, men det är både och. Så här, tjänsten i sig måste ju fungera och produkten, det måste ju lira, för att annars så skrämmer man ju iväg användarna. Men funkar det bra och till och med kanske bara hyfsat bra, då kan det vara värt att faktiskt lägga ut och rulla ut det på riktigt. Mm. Och sen så, men tekniken är avgörande. Det var därför första jag sa i den här panelen. Teknik. Det är så sjukt jobbigt att inte ha bra teknik bakom sig. Det är liksom, och jag tror att alla som har drivit bolag i den här branschen känner igen det. Man tycker aldrig att man har tillräckligt många tekniker eller tillräckligt bra teknik bakom sig. Fredrik? Det var någon som sa till mig att det viktigaste nyckeltalet idag, det är i vilken takt man kan anställa världsklassutvecklare. Och det stämmer, det är alltid ett underskott på engineers. Och det här är också ett kanske lite underskattat problem, att bolag som växer snabbt går i taket eller drabbas av en flaskhals helt enkelt, därför att tekniken inte skalar längre. Och problemet är ofta att man har börjat med en plattform, kanske en arkitektur, just för att man vill komma ut. Och det är bra, man vill komma ut, man vill testa bland användare. Sen kanske du plötsligt tar kanske 10 000, 100 000, kanske flera miljoner användare, och då håller inte den här plattformen längre. Det handlar om arkitekturen helt enkelt. Och då behövs det helt plötsligt kanske en helt annan CTO som gör den där arkitekturen än det du har i ditt team. Och ja, stor teknik är jätteviktigt. Jag kan anknyta det. Nu är jag som sagt tekniker från början och det är liksom hyfsat ovanligt fortfarande. Men när man pratar med till exempel killarna bakom Klarna, så har de en stor regret. Och det är att det var tre killar, alla tre hade gått på Handels, alla var skitsmarta, extremt drivna, allting. Men de hade ingen technical co-founder. Och så här är det liksom, jag tycker Klarna är ändå det stora undantaget. Tittar man på alla framgångsrika internetbolag, så har det varit en technical co-founder med. Det lyckas inte heller så jättebra om det bara är tekniker, för de brukar glömma bort att man måste sälja och göra bra produkter också. Men har man en tekniker med som verkligen är med och bestämmer, inte bara som konsult, utan se till att den här tekniken finns där, för då blir det bråk, då blir det friktion och då kommer det ändå fram någonting bra. Annars är risken jättestor att det blir pannkaka. Men bygger teknikerna allting från början och bygger den ultimata lösningen som håller för miljarder användare, då kommer man aldrig fram till någonting heller. Så att det är... Men ha med en teknik från början. Vi ska börja runda av här och ha tid för lite frågor också. Så ni får börja ladda upp här med frågor snart. Men jag vill ställa en sista fråga till panelen som jag bara känt. Jag har givit mig väldigt mycket, så jag hoppas att ni har givit er lika mycket. När ni har byggt era bolag, vilken har de varit de största utmaningarna, oavsett om det gäller mänskligt kapital eller mänskliga relationer, teknik, organisation, kultur, investeringar eller användarrelaterat? Eller liksom, vad är det som ni själva har känt som har varit de största utmaningarna för att få till den här snabbväxande bolaget? Någon som vill börja? Ja, Douglas. Affärsmodellen, den digitala affärsmodellen är inte färdigutvecklad utvecklad ännu. Och ta Nyt 24-gruppen som ett digitalt mediehus som jag grundade med Patrik för ett par år sedan. Vi är jättestora på flera områden inom e-sport, inom engagerande nyheter, inom programmatic sales och så vidare. Och fan, alltså, pengarna trillar inte in som de ska. Ja. Och vi vet att det här är ett uthållighetsrace. Vi vet att liksom, vi läste tidningen senaste dag, liksom, tv-tittandet går neråt, print går neråt, annonspengarna är på väg. Så här, men det gäller liksom att bara de ska komma nu och inte gneta. Ja. Så att de digitala affärsmodellerna, de är inte färdiga. Det tycker jag är... Och jag har liksom, även andra bolag som är involverade i, som där vi brottas med liknande utmaningar. Mm. Min vision när jag startade Yubico var att man skulle ha en nyckel till hela internet. Och då behövs en ny världsstandard. Och när man
presentera din affärsplan låter det rätt orealistiskt. Så det, och när jag såg att Google blev vår kund och att vi skulle kunna bygga en ny världsstandard med dem, så var det ingen som trodde på det. Nej. Och tyvärr hade jag tagit in svenska affärsänglar i tidigt skede. Inte alls så mycket pengar, men plötsligt sitter jag i en situation när jag vet att vi måste vara Silicon Valley och det är inte alla som är med på den båten. Mm. Och det var ju helt absurt. Istället för att liksom bråka mot liksom konkurrenter så sitter jag med liksom personer som inte ser min vision. Och sen kan jag ju försvara dem genom att säga att jag hade en affärsplan på en halv sida som sa nu ska vi till Silicon Valley och bygga en ny världsstandard. och det var liksom... det var kanske inte riktigt trovärdigt. Så jag kan ju, alltså, till deras försvar. Men det var en absurd situation, för då hade vi fått kunder och vi hade teknik och vi började ta fart. Och så var vi inte eniga om att det här var liksom den steget strategin. Vi var inte enade där. Och nu har ju har en av Googles styrelse, alltså sitter i Googles styrelse, och Mark Benioff som är grundare för Salesforce, han har köpt lite av deras aktier. Så alla är jättenöjda. Allting löser sig till slut. Ja, jag tjatar på det här som jag pratade om tidigare. Den största utmaningen är och har alltid varit de här människorna. Och det finns en kille som heter Jason Calacanis som kör han kör alla möjliga grejer för övrigt. Men han är en helt galen amerikan från början från New York. Och han höll en gång ett föredrag, jag tror att det är i princip har delitats från nätet, som handlade om A, B och C-människor. Och han var jätteöverens med sig själv om att C-människor, det är ju lätt. Liksom. De som inte levererar, de som man kan identifiera, de tar man bort och det är jättelätt. Och A-människor, det är alltså de som överlevererar, de som är, liksom, jobbar stenhårt och är med på hela det. De behåller man ju och det är ju också lätt. De livsfarliga tyckte han var B-människorna och det håller jag verkligen med om. Därför att den dagen man börjar kompromissa och anställer människor som inte är de här fantastiska som kan vara med och gå hela vägen. Det är då man börjar tumma på det här och då börjar snittet falla och då tappar man tempo i hela den bilen. Och det här är väldigt politiskt inkorrekt att säga i Sverige, men fokusera på att anställa A-människor för då har ni en chans att vinna. Ja, vi talar ju mycket om teknik, vi talar riskkapital, vi talar användarvärde, vi talar Silicon Valley och så vidare. Men för mig är det absolut viktigaste har varit ledarskap i startups. För jag brukar säga också att det enda man inte lär sig på handel, jag gick på handel så jag är heller inte ingenjör. Det enda man inte får lära sig på handel är att det alltid slut handlar om människor på ett eller annat sätt. Jag har också sett ett mönster i de bolag jag jobbat med att först var entreprenörsfasen. Du ska bara gå över alla hinder, du ska gå inom väggar, du ska förverkliga en idé, få någon att tro på den. Och det spelar inte så himla stor roll hur mycket struktur och hur det är. Du får liksom bara ösa på. Sen kommer du in i managementfasen. Du har en organisation, du ska respektera andras roller. Du kanske har en marknadschef, en IT-chef. Det är sånt där man får lära sig på handelsorganisation. Men sen kommer du till den tredje fasen, ledarskapsfasen. Då är det inte du som entreprenör, din idé som kanske är viktigast längre. Utan att hjälpa andra att lyckas. Alla de här duktiga A-människorna som du har rekryterat. Att ta fram dem på scenen istället. Och det är en svår förändring att ledarskapsmässigt att hjälpa andra att lyckas. För till slut så handlar företag om det att det är väldigt många människor som ska lyckas i det här bolaget, inte bara du som har startat bolaget. Jättetack! Hanna, har vi några frågor från Twitter? Crowdfunding är ju någonting som är helt fantastiskt. De flesta av oss kom i kontakt med det mest genom Kickstarter, tror jag. Och sen har det där vuxit vidare. Det finns ju ett svenskt initiativ med Funded by Me som också är otroligt imponerande. Jag tror att det där kommer att bli en väldigt viktig del av framtiden.
Däremot så är det ju så, anledningen till att det fanns en massa lagar mot den typen av funding, för den är, crowdfunding är äldre, mycket, mycket äldre än vad internet är, det är ju för att det där kan användas på ett felaktigt sätt och folk kan vilseledas också. Mm. Det är därför investerare som tar lead och faktiskt genomlyser bolaget på det sättet också har en viktig roll. Men jag tror absolut, crowdfunding är otroligt viktigt, speciellt när man har konsumentprodukter, så är det ju no-brainer att i alla fall prova det. Jag kan ju tillägga, man såg ju det lite grann under dotcom-eran med många som, det blev en bubbla och en hype och folk började kasta in sina sparpengar fast de nästan inte hade några och var inte beredda med det här just att förlora pengar, för det kan du ju faktiskt också göra. Inte investera i annat än man kan förlora dem. Mer Hanna? Tillsammans med högskolan och universiteten. Alltså i Silicon Valley så var det förut så att hade man tagit det bästa man kunde göra för att få ett jobb i en startup eller Facebook eller Google och så här, det var ju att ta en MBA på Stanford. Och det där gällde till för 5 år sedan ungefär. Och då tyckte alla att det där är skitbra. Du har en MBA från Stanford och då får du jobba här. Idag är det mer så, kommer du med din MBA från Stanford, då frågar folk dig, men varför waster du 1 eller 2 år på att ta den där MBA? Varför gjorde du inte ett projekt på Y Combinator eller satte dig på Sub 46 och började med ett projekt istället? Jag tror att det bästa, högskolorna i min värld är så långt efter med sitt sätt att utbilda. Så att det bästa sättet att lära sig är faktiskt by doing. Så ja, nej, jag tror inte på högskolorna. Jag kan väl säga att jag har haft rätt många samarbetspartner som har gått på DSV för att få ett papper på det de redan kan. Jag vill bara säga att kompetens kan man verkligen hitta precis överallt, bara man letar och vet vad man letar efter. Och jag hittar de absolut bästa jag jobbat med på de mest oväntade ställen, så det är bara att fortsätta nätverka och mingla. Jag kan svara på den, för jag undersökte det. Jag ska försöka svara något realistiskt. Det är så att Stockholm är ett stort techkluster, absolut. Och det är större än det göteborgska och det Malmöklustret. Det finns väldigt mycket intressanta startups i både Malmö och Göteborg och runt om hela landet, såklart. Duktiga människor. Men det är klart att Stockholm är det största klustret. Det här är en fjärdedel av landet i befolkning idag och stort värdeskapande här. Man ser också att det är en snöbollseffekt, att sådana här kluster tenderar att dra till sig människor också. Så är det bara, och så är det likadant med Silicon Valley. Sen vill jag verkligen säga att det är mycket prat om USA nu, men vi måste titta på Kina. Kina växer oerhört snabbt. Det är väldigt många spännande globala vinnare som kommer därifrån. Inte bara Alibaba, men också bolaget Xiaomi som nu är tredje störst i världen på mobiltelefoner. Kom från ingenstans. Så låt oss inte snöa in för mycket på amerikanska västkusten. Sen kan jag säga, har man en startup i Luleå och Umeå så kan man vara lycklig. För det finns hur många miljarder som helst som skvalpar omkring i Fournier, Transform och Inlandsformen. Och ingen använder dem, för ingen bor där uppe. Så ja. Ska vi ta en sista fråga? Tydligen är det så att jag inte hördes ut i livesändningen, så jag snodde en mikro. Ah, jättebra. Det är bra att du hörs. En sista fråga. Hur arbetar ni med era founders teams för att kompassen och gemensamma mål... Hur arbetar ni med ert founders team för kompassen, citationstecken, och gemensamt mål utan att låsa personliga perspektivtänket? Oj. Jag tror att det handlar om hur man får founders att vara överens, helt enkelt, lite det som ja, du var inne på där. Jag tolkar frågan på mitt sätt då. Så att jag tror så här, styrelsearbete är ju någonting som är väldigt spännande och också väldigt, väldigt frustrerande. Och jag tror jag faktiskt inte känner någon vd på en startup idag som inte, i varje fall då och då, känner att det där styrelsemötet är bara waste of time.
Personligen tror jag att styrelsen är en lite förlegad form, därför att det kommer från en tid när man liksom bara repetitivt rullar på med det. Samtidigt har ju då styrelsen, ägarna och andra senior advisor en viktig roll. Jag tror att Fredrik var inne på det alldeles i början. Det här med nyckeltal är helt viktigt. Hjälp de här människorna att komma fram till rätt nyckeltal. Eller be din advisor och styrelsen att hjälpa dig att hitta rätt nyckeltal. Och sen jobba mot dem, men revidera dem också, liksom, ändra dem allt eftersom du växer. Nyckeltalen, det tror jag, och du kan ha möten en gång i veckan i 10 minuter på telefon bara för att liksom kolla dem. Det är min nyckel till att göra det. Alltså, sen har jag också en bra tips. Gå ut och ta en öl tillsammans och umgås. Slappna av. Men jag vill inte att ni slappnar av, utan jag vill att ni ger panelen en jätteapplåd för att de kom hit.